Hej på er och välkommen till dag 2 i min vloggmånad, ASEAN-vloggar, vad man ska kalla det för. Klockan är enligt mobil, jag tror att det är inställt på rysk tid, är 1:30, men den är typ strax innan 00 i Sverige. Och jag är inte ett dugg trött, jag har sovit lite grann, men alltså kanske totalt 2 timmar till att bara lyssna på värvet med, fan ni försvann då för det, med Loreen och sen intervju. Jag köpte även en timmes wifi för det var så jävla tråkigt och det kostade 100 spänn, så jag var ja, kul att prova, men det gick, Instagram funkade, det såg ganska bra faktiskt. Snapchat, det gick bara att skicka i chatten, knappt. Öppna Snap gick inte, stories gick inte. Lite segt. Men, ja, den timmen är slut nu. Så jag väntar på att de ska börja servera frukost. Fick de servera frukost nu klockan 1. Pappa klockan nu såhär 7 på morgonen i Asien. Men ja, vi landar om typ 1 timme 50 minuter. Skulle jag bakom lite arg på mig för att jag, herregud, jag bryr mig om alltså. Ni såg ju lite bråk i gårdagens vlogg. Han tyckte jag är lite mammig. Men alltså under förresten ska han glömma att han borste sin powerbank och sin laddarsladd. Och det är inte två olika separata laddarsladdar liksom. Och då ville jag bara kolla att han verkligen med sitt pass och sin mobil från planet. Och bara dubbelkolla det, jag bara, har du med det här nu? Och han bara, men den är så arg, går långt bakom. Kom igen! Det var liksom 8:30. Vi skulle landa 6:15. Vi är liksom 2 timmar och kvart försenade. Och våra chaufförer skulle vara här 7 i morse. Så att jag vet inte, är han kvar? Ska jag ringa honom? Och vad står det att ringa? Är mina föräldrar vakna? Antagligen inte. Alltså, så ska vi. Arrival. Men gud. Bara, wow, de mest är hemma till Asien. Här kommer vi till flygplatsen och så bara är det en djungel. Men fan äkta också. Jävlar vad ambitiöst. Va? Ja, jag fick ta ut pengar nu och jag fattar ingenting. Alltså, jag tyckte det var permitted. Jag kan inte engelska, jag vet inte vad som har hänt. Det var permission. Det är not the same. Det är tillåten för. De får ordet. Vänta, håll käften, det måste jag få publicera. Håll käften. Kolla här, man ska vi säga. Kolla här, man skriver in sin kod. Först är det lucka, sen så skriver den står fel håll. Så att nu har jag testat till olika bankomater. Jag har skrivit in alltså, min kod upp och ner. Okej, okay, så att mamma inte öppet våra konto. Vi kan inte testa ut, vi kan inte köpa grejer i Asien. Men vi kunde ju nu här, så vi har ett nytt. You want to film myself? Okej, okay, you don't have to, you don't want to. Du är chaufförens dotter. Om någonting går fel har ni ingen möjlighet att få pengar annat. Men vad fan, vi ska åka bil i 8 minuter, vi behöver inte lite cash. Can you speak English, please? Inte så här. Kom igen nu, för guds skull. Boy, oh boy. Thank you. Oh, that was very well done. I like the way you... Alltså, snälla så att det funkar med nu. Jag tror att mamma hade blåst upp det kort. Thank you, good job. Now we know that Singapore is one of those countries that give you the card before the money. Men gud, är det hon som ska köra bilen eller? Ha. Jag åkte till hit. Då så var det så här. Jag, för Pontus mitten. Och sen en mamma till en liten bebis. Jag vill bara säga lite fun fact angående det. För att när jag väcker upp den där bebisen. Alltså på 9 månader. Jag vet inte om, jag tror inte det finns i huvudkudden. Ja, då åkte jag också till Singapore faktiskt. Så det var så kul att jag var där. Shoutdowns till dem. Nej men alltså jag åkte ju, jag tror att du var i Polen när jag var någon månad, men min första riktiga resa var ändå till Singapore och Australien typ. Och då var jag lika med sin lilla bebis och så jag bara, gud det kunde varit jag. Kände du också så, gud det kunde varit Michelle. Men jag skojar bara. Nej. Hello. Jag känner inte. Yes. Så nu ska vi åka bil i 80 minuter, först 40 minuter till gränsen, sen 40 minuter från Malaysia till stället vi ska vara på. Så att det är det. Jag känner verkligen att jag blev på så jävla dåligt i morgon. Alltså jag har så ont i huvudet. Jag har sovit 2 timmar i natt. Och det är så kvavt. Och det är massa ljud. Och jag vet inte, vi ska åka iväg med bilen. Så kommer inte han och chauffören ut genom liksom grindarna liksom från parkeringshuset. Så nu är ju Pontus inne och betalar typ biljetten. Jag fattar ingenting. Och det tar inte såhär en kvart att betala en liten biljett. Jag fattar ingenting. Jag har så jävla ont i huvudet. Jag är bara hemma och sova. Mina föräldrar kikade liksom också på en gruppchat och bara så här, hur mycket har ni sovit? Vi ses snart. Alltså snart kommer alltid vilja gå ut och göra saker på stan. Alltså jag vill bara hem och sova och lägga upp min vlogg från igår. Alltså jag har så ont i huvudet. Mamma! Woohoo! Mamma!
tagit bort dig från snapkartan så jag kunde inte se om vi var nära dig eller inte. Vi har slagit dig. Det är så mycket. Jag kunde inte se dig på snapkartan i alla fall. Så, nu är vi på hotellet. Jag har sovit typ 3 timmar. Jag har duschat och vad spelar det för roll? Det känns som en lag eller... Det spelar ingen roll. Det är för pool och allting. Och vad ska vi göra nu? Äta sushi på en sån här rullband. Liksom. Nu ska vi gå in här på Puttery Harbor. Som verkar vara en slags shoppingmall, sushi ställe. Lite sådär. Ska det här vara någon fin dekoration eller vad i helvete? Vi går på ett sushi ställe där sushi går runt på ett band såhär. En mandalong. Stor kurva. Det finns inga vanliga bestick, jag kan inte äta det. Såhär Malmköping. Lemonad. Lemonad. Illa. Lemonad med black currant. Den är gul! Hey, what's up? Thank you. Say hey, what's up? Kan det vara citron, men det är inte det. Say hey, what's up? Mango! Say hey, what's up? Can't handle the fire. Should I put this sense? No, don't put them. Fuck, say it, bro. Bara brinner maten. Vad under? Till eld. Jävlar du! Och vad är det här för något? En sockerhoppo. Det är ett ägg. Ett ägg. Ser lite slimigt ut. Vad är det här? Falaflar. Nej, det här är... Det skulle vara... Kan lägga i det? Ja, det skulle vara bläckfisk, men det smakar inte. Smakar den? Nej, men det är inte smakar inte bläckfisk. Nej, jag vågar inte prova nya saker. Jag äter bara lax och friterad räk. Men är det... Nej, något in det. Man ska inte ha ägget i röran. Det här får vara språkexperten som kommer. Hej allihopa, det som såg min story i lördags så filmade jag den här dörren här. Där det står pull här och push här. Och det är samma dörr liksom. Och om ni går in och kollar på min story, det är för sent nu. Jag kan spara videon, om ni går in och lägger till mig och ber om att fråga videon. Då så kan jag visa, för Michelle fattade inte vad jag filmade. Jag stod och filmade här i typ 7 sekunder. Men Michelle... Jag vet inte hur trött jag är. Hon begrep inte. 2 timmar på hon såg mer dagar. Än mig. Ja, men jag behöver mer sömn med dig, apparently. Helt slags. Already arrived at Puttery Harbor. Alright, please stay until tonight 10 p.m. for more interesting performance that we have exclusive for every of the friends who came to the Puttery Harbor. Första stationen 19:50. Måste vara musikalisk familj. Kolla här, wow. Och så bara... Slay girl. Och där borta så har vi ett bröllopspar. Och där har vi ett bröllopspar. Gud, det är så mycket folk som gick sig. Oj, du kolla. Hon känner borta, jag också drar vid hjärtat. Jag är skiträtt över hem och chilla och passla upp min vlogg. Så jag är min ett väg hem nu. Jag minns för lilla hörsorna. Never found the place I try to find. If I told you so, then I'd be lying. I was lost and made a change, of course. But I'm still afraid to change, of course. Someone told me when it rains, it pours. I've been thinking of sunshine. Vi har ett rum på 11 våningen, men nu har vi ett rum på 12 våningen också. Asnär, vi fick det, de bara la till det. Det här är mitt och min brorsas rum kanske. Lite kök. Lite soffgrupp. Övre utsikten kanske inte så fint här, men... Wow. Och så när man går in här så är ett sovrum med samma liksom tecken som jag har hemma i Sverige, så det är lite kul. Och så här kommer man in till lilla tvåan då. Här ska vi hoppa och sova en natt, men nej. Så klockan är 20:09 här i Malaysia och alltså jag är helt slut. Jag är ju som sagt typ dygnet. Men jag måste lägga upp vloggen, så jag sitter och laddar upp den här i lobbyn. Jag har ju 4G i Malaysia, men man får bättre kvalitet på visorna om man lägger upp via wifi. Och det finns det bästa wifi här i lobbyn. Så jag laddar upp den. Jag har laddat den 5 gånger nu, men det har inte funkat. Så måste jag få 50 gånger gilt här. Så måste man ibland trycka så att det stängs av.
Det står att det är 40 minuter kvar till 2:42. 67, ja, jag vet inte, jag tror att det här med funka att lägga upp. Jag testade det först, det var med wifi som inte hade kod och lägga upp 4 gånger, eller 3 gånger. Det funkar inte. Ja, det kommer med. Okej, det är så okej. Nej, men i alla fall, med wifi som inte hade någon kod och det funkar typ inte. Och då testade jag att lägga upp på mitt 4G. Även fast skulle det bli samma kvalitet för att den testade om det funkade, det funkade inte heller. Det funkade ännu sämre. Och nu har jag frågat, nu har jag fått med wifi som hade kod och det känns lite bättre, så att nu hoppas verkligen att det här funkar. Om det inte funkar nu så kommer jag ge upp och gå och lägga mig och vika upp den imorgon istället på nya hotellet. Men jag hoppas att det funkar. Alltså det här är ju verkligen baksidan av att ha en YouTube-kanal. Jag sitter där i snart 3 timmar. Och videon är inte helt uppe än. Den är snart uppe. Det kommer faktiskt funka att lägga upp den. Jag är väldigt säker på det. Det står 8 minuter kvar. Och om man kollar på det här, nu ser ni det blå liksom strecket. Det är ganska nära slutet. Det känns så skönt, alltså jag verkligen sitter där och refreshar Instagram nu, bara för att fördriva tiden. Och jag är så tråkig, jag kan inte lämna platsen, så jag kan inte gå ut och ta luft. Och liksom, jag kan inte gå och kolla på poolen eller något sånt. Dels för att jag inte vill lämna en iPhone här. Min spelarens nya liksom iPhone 8 i en lobby helt själv. Men också för att så här, skärmen blir svart och då måste man trycka på den så att såhär, alltså väcka den, om man säger. Så jag måste det här. Det här ska jag liksom göra varje dag nu i 3 veckor. Nej, men alltså hon är ingen gladare än jag. Den är uppe. Fy fan vad nice. Oh, shit, yes, yes. Dagens middag består av caesarsallad och vatten. Vi får se, jag kanske äter lite av den. Alltså jag mest bara gå och däcka för jag är helt slut. Jag hoppas att ni har gjort om min andra vlogg. Så hörs vi imorgon. Puss, puss. Eller imorgon kommer jag vlogg. Jag hoppas att den vlogg kommer upp imorgon. Men ni vattar, hörs i nästa vlogg. Puss, puss.